Hej på er! Vad roligt att ni tittar in igen till mig och David. Hej! Vi fortsätter ju alltså den här resan som vi gjorde till Norge i sommar, och i den här filmen så kommer vi faktiskt in i Norge. Ja, han jobbar på där. Men alltså. innan så vill jag bara säga att jättetack för att ni tittar, och så roligt att vi har fått, jag vet inte hur många, men ganska många nya som följer oss den här senaste 2 veckorna. Så vill ni då som är nya kanske kolla in lite andra filmer, så finns det att gå in på vår första sida, och i spellistor så har jag försökt sortera så att man kan se resor från Sverige och från Tyskland och lite andra resor. Så gå gärna in och kolla där, så får ni lite koll på vilka vi är. Men häng med oss nu, för nu åker vi in i Norge. Och där får vi faktiskt några jättefina veckor som ni ska få vara med. Men vi börjar. Klockan har blivit nästan 9:30 på kvällen när vi lämnar Kiruna, och en fin kväll med några vänner. Så vi åker en liten bit, tänker vi, för vi vill faktiskt njuta av den här fina kvällen också. Våran sista kväll i Sverige innan vi åker vidare. Härifrån. David försöker lära sig att bädda sängen. Ja, nu Man kan se vem som har gjort det förut flest gånger. jag sitter fast nu. Det här var ju inte så Jag kul. kommer inte härifrån. Ja, vi har olika tekniker. Hur ska det här gå då? Ja, han får väl hålla på en stund. Jag ska i alla fall göra mig färdig här. Ja, vi har vaknat till ännu en solig och fin dag. Det är 20 grader varmt och klockan är, vad är den då? 10. Vet du, det här är tidigt för oss att åka. Men idag så tänker vi åka in i Norge. Vi har passerat Kiruna och är på väg mot Abisko. Alltså, det är andlöst vackert redan. Fantastiska berg och det är fantastiska vidder. Men det som har varit mest fantastiskt, nej, inte mest, det var väl att ta i. Men vi har haft superlite mygg. Vad säger du om den här dagen, David? Har det börjat bra? Ja, som alla andra dagar har det börjat. Ja. Och det är vädret är ju det är helt otroligt. Vilken tur vi har. Ja, och det ser ju faktiskt ut som att... Det håller i sig ett tag till. Ja. Så vi kommer ju att köra dit vi hade pratat om. Fast vi får åka lite norrut. Men ni ska få hänga med på det också, och håll i er. Det kommer att bli fantastiska vyer, eller hur? Det blir, ja, jag vet inte om det blir värre än Lofoten, men en del säger ju det. Att det Ja. eller åtminstone lika fantastiskt som Lofoten. Ja. Det här är alltså Torneträsk. Och det är Sveriges
näst djupaste sjö. Som djupast så är det 168 meter. Och då är min fråga, vilken är den djupaste sjön? Är det någon som har koll på det, så skriv det i kommentarerna. Och sen en fråga till. Har ni varit här? Och vad tyckte ni var det bästa med den här vägen eller den här rutten? Ja. Är det här enda dagen som du är glad att du har bensin och inte diesel? Så vad hände? Vad sa du där nu då? Gick det inte tanka? Ja, det var inga problem. Ja, men det var ju... Nej, men ingen diesel stod lappar där. Ja. Det var väl skönt då att idag i alla fall att vi inte hade diesel. Ja, men då har man ju... Inte... Man får stå och vänta kanske tills dieseln kommer. Ja, jag tänker det är ju inte så kul för de som kanske har väntat in i det längsta för att tanka innan de kanske kör in i Norge eller tvärtom. Men du, den var ju mycket dyrare. Det var nästan 1 krona dyrare. Okej. Men de säljer ändå för att norrmännen kommer hit och tankar. Det är ännu dyrare i Norge. Ja, så för dem är det i alla fall billigt. Ja. Så är det. Ja, men nu har vi i alla fall tankat och ska tuta vidare. Ja. Nu kör vi. Rackastjocka. Alltså det är inte lätt att uttala de här namnen som är här. Och Vattenfall verkar ju ha blivit, alltså inte företaget Vattenfall, utan Vattenfall verkar ha blivit våran melodi. Eller också är det så att det finns extremt mycket sånt här. Men vet ni, nu ska vi berätta någonting som vi faktiskt nästan skäms för. Vi var alltså så inne på snart Norge. Och hade det liksom i tanke hela tiden. Vi ville se Lapporten. Det berömda som man alltid ska ha sett när man har varit här uppe. Och vi tittade och vi såg inget. Och så kom vi här. Och det här är alltså Silverfallet. Det är vattenfall som är en riktig turistattraktion. Och som alla vill se när man åker förbi. För att se det här vackra fallet ner mot Torneträsk. Och vi visste faktiskt inte att vi var där. Alltså helt galet. Man borde nästan skämmas. Vi hade läst på och vi tycker att vi brukar läsa på. Men den här gången så missade vi för det var liksom Norge i sikte. Men vi såg ju lite av det här fallet, men självklart fattar vi också att inte vi såg allt det vackra om vi hade gått ända ner till Torneträsk som vi faktiskt sa att vi skulle, men vi ändrade oss efter ett tag. Ja, och dessutom mellan träden så kunde man se Lapporten, men vi missade det totalt för vi var så inställda på att gå den här stigen ner och koncentrerade på den. Ja. Men det är ju tur att fallet finns kvar, så kommer vi hit en gång till, då vet vi vad det är och vi vet att vi ska gå ända ner till sjön så att vi kan få se hela det här fina fallet, Silverfallet. Ja, okej. Nu har vi bekänt och nu kör vi faktiskt vidare. Alltså, så här ser träden ut, björkarna. Och då undrar jag, är det för att det är så kargt? Att växtligheten är svår, eller är det något annat?
Kan hon svara på det? Skriv gärna det i kommentarerna i så fall. Ja, nu är vi snart hoppsan utrikes. Här var det inte här. Norge. Ja, alltså vi har ju varit på Lofoten en gång förut, även om det är ganska många år sedan. Så att vi bestämde att den här gången så ska vi åka en bit norrut. Vi har alltså varit i Nordkap också, men vi stannade aldrig på den här delen av Norge. Men vi har hört jättemycket talas om den, så att vi tänkte ja, men vi ger det en chans den här gången. Får vi se vad vi tycker om det. Så vi svängde alltså norrut E6an och ja, men ni ser ju vilket suveränt väder vi hade, så att vi körde, vi tog det lugnt, vi stannade och fika, vi kollade kartan, alltså GPSen, för att den riktiga kartan hade vi glömt hemma, som vi egentligen tycker om att ha när man är ute så här. Men vi fortsatte norrut och vi tyckte att naturen här påminde ganska mycket om naturen i Sverige och naturen mot fjällen med den här lågväxta björkarna och så att det kändes så här långt inte någon större skillnad, och fortfarande inte så att vi kunde säga wow, det här är finare än Lofoten, men vi får väl se vad som händer framöver. Ja, det här blir våran vy ikväll. Inte direkt så att man kan klaga, tycker jag. Nej, särskilt inte bort över här. Och David är lite extra glad, för om ni tittar så ser ni vad som står lite längre bort. Ja, så det här blir superbra. En fin morgon efter en skön natt. Men det som inte var skönt, det var att fläkten som vi har och som ger oss fräsch luft, den levde sitt eget liv och lät så illa så det var svårt att sova eller somna. Så till slut så fick vi stänga den, men det verkar som att den funkar igen, så jag hoppas det, för det är skönt och bra att få in frisk luft. Vi har åkt till rastplatsen precis bredvid där vi sov, och vi sov där borta. Fortsätter vi väl i detta magnifika väder, eller hur? Ja, nästa hållplats. Senja, Ja, kanske. ja. Och den platsen har vi hört så mycket av andra, att den ska vara fin, att den ska vara minst lika fin eller finare.
Lika mycket folk där säger de en del. Ja, än Lofoten. Jag vet inte. Nej, vi vet inte. Alltså upplevelsen man har är väldigt olika, vad man har för referenser sen tidigare och kanske också vad man har för önskemål om hur man vill stanna och hur man vill bo och sådär. Så att nu gör vi våran resa och ni ska få höra vad vi tycker om fortsättningen. Vi rullar iväg! Ja, vi sitter och noterar lite grann hur olika trafiken ser ut. Man möter faktiskt en del bussar och jag tror nu att jag har sett i alla fall 2 tyskregistrerade bussar. Ja, den är ju full med turister förstås. Och det är ju säkert väldigt bekvämt att åka med sådär och inte behöva tänka så mycket utan det är någon annan som planerar. Men vi tänkte nästan mest på chauffören. Alltså det är ju faktiskt beundransvärt. De måste ju verkligen älska människor och att vara social och att köra buss förstås. För jag menar, de hinner säkert köra den här vändan ett par, 3 gånger under en sommar. Och så är det nya människor och samma frågor. Tänk att kunna se glad ut och positiv, för det är ju viktigt då. Och få samma fråga 100 gånger kanske. Och dessutom att sitta och köra på de här vägarna med all trafik och med, ja. Ja, ni ser här, alltså naturen påminner väldigt mycket när man åker upp i norra Sverige, så att vi tycker som inte att det är någon större skillnad som jag sa tidigare, men vi får väl vänta och se vad som händer. Någon sorts sanning är det väl där människor säger att det är väldigt vackert i den här delen av Norge också. Nu tar det lite mindre nu då. 2 skedar, eller du sa att det var för mycket med 3. Ja, det var faktiskt ganska starkt. Vi kör faktiskt med pulverkaffe. Jag tycker det går ganska bra. Tror du att det räcker då? Man vill låta den få framme. Ja, den kan stå framme. Vi ska gå ut och sätta oss. Sen har vi köpt mandelkubb. Jättegoda. Vi har ju inte så stor ugn i den här bilen. Så, och så har vi köpt lite kex. De var inte några speciella. Nej, ändå är det du som brukar gilla de här. Hur många vill du ha? 2. Okej. Man måste kompensera med mängden om de är då sämre. Okej. Och så sen har vi lite godis. Ser det bra ut det här? Jag har inget mer så det måste se bra ut. Det finns mer. Men vi sparar på det. Vi har ju lite choklad. Alltså, när vi är ute och åker så köper vi ganska ofta såna här små Ritterchoklad. De är jättegoda, men då äter vi dem
tar vi dem ofta som en kaka till kaffet, inte liksom... Vi sitter Ja, inte och men äter. vi har ett par bitar kvar och vi sparar Vi dem. sparar dem. Mm. Ja, det blir bra. Då ska bara kaffet värmas då. Det är på gång. Mm. Det står här och värmer upp sig. Och det hänger en blomma där i taket. Hej hej. Det stannar så. Ja, då var det dags för fikat. Oj. Ser okej ut. Det är ännu mer okej om man tittar ut över utsikten. Vi precis pratade med några som står här bredvid oss som har varit ute på Senja och de hade lite blandade erfarenheter av det, så vi får väl se vad vi tycker. Du får inte gå in i bussen. David, gå inte dit! Men inte... Det skakar. Jag har ingen stol som du kan skydda dig med. Vi måste åka nu. Nej du, jag väntar tills renen har gått. Fick du det på film vad jag sa? Jag tyckte det kändes säkert här när vi har sån här bra försvar. Han kanske försvinner. Kan du gå hem nu? Nej, nu kommer han tillbaka. Det är inte bara renar hon är rädd för, hon är rädd. Tyst! Ja, det här är ju det som är så roligt när man är ute och åker. Att man alltid träffar en massa trevliga människor. Nu har vi stått och pratat, men alltså jag tror säkert en timme. Med ett jättetrevligt par. Svenskt par. Om allt. Om ditt och om datt. Verkligen. Och så fick vi, som ni såg, också besöket av en ren. Mitt uppförande kanske inte var det bästa, men mitt uppförande var med omtanke. För han hade stora horn. Ja, men det är jättekul. Så man vet aldrig. Man kanske möts igen någonstans. Vi fick tips av dem på fina platser och vi kunde tipsa dem på en del platser som de inte hade varit på. Jättetrevligt. Det här är liksom en av grejerna med att resa. Alla nya människor man möter. Även om det bara är en kort stund så ger de intryck och man skiljs med varma kramar. Jättehärligt. Ja, men vi tänkte att vi ska avsluta här medan vi åker vidare ut på Senja. Men innan vi slutar så vill jag bara säga så här att vi tycker det är jättekul att ni har hängt med. Och vi hoppas att ni har tyckt om det ni har sett. Och vi hoppas att ni följer med till nästa film. För då fortsätter vi den här Norgeresan. Så gärna kommentera, gärna en tumme upp. Och prenumererar ni inte så, ja men visst, gör det. Då får ni information om när nästa film kommer. Och vet ni vad? Dela också. Det kan man ju göra för att då är det fler som också kanske kan hitta hit. Men vi avslutar här nu. Ja, då blir det hej då kanske. Och så ses vi nästa gång. Ja. Hej då!